Och ska vi berätta att en svensk man i Colombia uppges ha mördats i natt enligt kvällstidningarna. Mannen ska ha skjutits till döds i turistorten Santa Marta när han försökte stoppa rånare från att stjäla en guldkedja. Svenska UD bekräftar att en svensk i 50-årsåldern hemmahörande i södra Sverige avlidit i Colombia i natt. Och hans anhöriga är underrättade, säger UD till TT.